Det finns en stor risk att jämställdhet blir en kvinnofråga. Att det bara är kvinnor som pratar om frågan eller att det bara skulle vara gynnsamt för kvinnor med ett jämställt samhälle. Jämställdhet är en fråga för alla och gynnar alla. Därför har vi valt att ta hjälp av tre ambassadörer som spelar i herrarnas SSL för att höra varför det är en hjärtefråga för dem och vad de tror är vägen vidare. Hur upplever du jämställdheten inom innebandyn? Det är nu så ser det såklart ganska olika ut för herrar och damer, och jag känner själv personer som spelar innebandy på SSL på damsidan och i olika lag där de lägger ner samma hårda arbete som oss på herrsidan, och inte ibland hårdare, men ändå till en lön som är väldigt knapp. En viktig del för att nå ett mer jämställt samhälle är medvetenhet. Något man kan få genom att utbilda sig. Därför har vi tagit fram 50-50. En gratis digital utbildning med 6 lektioner och 45 minuter. Tillsammans tar vi nästa steg mot att bli en jämställd sport. För jämställdhet är en fråga för oss alla. Anmäl din förening på www.50-50.nu.